Björklöven fortsätter att styra och ställa även i den tredje perioden. Lars Briell vid pucken. Bosse Ahl igen. Briell får tillbaka pucken bakom mål. Det blir en rörig situation och Johan Boman petar in 2-1 för Björklöven efter 5:59. Nu är Björklöven i elitserien. God glädje både på isen och på läktaren i Ljungby ishall. I slutminuten plockar Timrå ut målvakten. Men man lyckas aldrig skapa någon het kvitteringschans. Björklöven som var uppe och vände i fjol är tillbaka i elitserien. Timrå har väntat 18 år och får fortsätta vänta åtminstone till på fredag. Det är makalöst. Jag har inga ord. Vad tycker du om matchen? Ja, det har varit jämnt mellan oss hela året. Då. Det är små tillfälligheter som avgör. Men vi hade en jävla vilja idag. Ja, det var härligt och otroligt. Hur ska ni fira nu? Mycket ska vi fira. Jag vet inte. Jag har inte hört något. Men vi ska... Ja, det är helt otroligt. Vad roligt ska det vara. Ja, det är väl svårt att beskriva känslor, men det är väl höjden av lycka får man väl säga. Det här var ju ganska oväntat när vi startade i höstas. När visste du att det här skulle verkligen bli vinst för er? Ja, det är klart efter, det är ju först i slutet. När de får utvisningen, då är det väl mycket som talar för oss. Och vad är det kvar då, en minut ungefär? Då ska det väl mycket till att vi ska missa det hela. Helena Wink intervjuade en glad tränare. Vädret i hockey, Björklöven eller Timrå. Eftersom skuggande Västerås slog Södertälje så krävdes det minst 2 poäng för att säkra en plats i eliten. Vi kommer in i matchen efter en mållös första period. Inledningen av period 2, en kalldusch för hemmalaget när Peter Gerhardsson på något underligt vis får han pucken förbi Petter Sandström, 1-0 till Timrå. Men Sundsvalls glädje var inte långvarig. Johan Ramstedt 1-1 för Björklöven efter 4:46. Avgörandet kommer i tredje perioden. Johan Boman är sist på pucken. 2-1 till Löven som tar en plats i elitserien. Hur gick det till egentligen 2-1 målet? Jag passar ner pucken till Lars Brell bak i målet och han går runt och så lägger han in den framför målet och så störtar jag där. Men jag vet egentligen inte. Sen ser jag bara att den är inne när jag ligger där. Jag vet inte om jag var Boman eller någonting. Det här var skönt. Hur är det här jämfört med att gå upp i elitserien förra gången? Ja, det här känns mycket roligare det här. För vi har jobbat som i motvind från första början och vi har tillsammans har vi utvecklats enormt hela laget. Och, ja, det här känns mycket roligare. Och så är det ingen hade väntat det heller. Och, ja, det är otroligt. Vad ska du göra ikväll? Äta upp din matkorg? Ja, det här ska jag nog göra. Ska nog dricka lite grann och fira tillsammans. Grattis säger vi. Mer matchbilder och kommentarer i sporten alldeles strax och i våra morgonnyheter 6:35 första gången. Över till övriga nyheter. Elitserien nästa säsong och Sveriges överlägset bästa volleybollag. Kväll i Umeå ishall där Björklöven precis har säkrat elitseriekontrakt nästa säsong. Matchhjälten finns där efter segern mot Timrå, en dramatisk match. Vi ska få träffa honom strax, men först ska ni få se hur det gick till. Redan i första minuten fick Alexander Beljavski det här läget. Men målvakten Bo Ahl har spelat viktiga matcher förr. Han fick mer att göra när Per Ledin dök in framför honom. Inga mål i första perioden, de kom i den andra. När Timrås Peter Gerhardsson använde Mattias Hedlund som bollplank här. Och pucken rann in mellan benen på Petter Sandström. Repliken var snabb och kraftfull för när Johan Ramstedt klippte till. Han inte ens Bo Ahl med. 1-1. I början av tredje kom så avgörandet. Efter en tilltrasslad situation hände det här. Johan Boman var sist på pucken. 2-1 till Björklöven. Timrå tryckte sen på stenhårt resten av matchen. Men Petter Sandström i målet stod emot allt. Och så här såg det ut när matchen var över och matchvinnaren hyllades. Har du mått bättre någon gång? Ja, det var länge sedan i så fall. Det är otroligt. Helt otroligt. Var det du som gjorde målet? Jag vet faktiskt inte. Lars Brell skjuter in pucken. Jag räknar där så jag vet faktiskt inte. Det går in i alla fall. Jag vet inte om jag tar på. Jag har ingen aning. Men du tar gärna på dig det? Ja, en sån här dag gör jag gärna.
Du ser lite tagen ut. Ja, nej, men det är så skönt. Alltså, efter i lördags när vi stod till det mot Linköping i sista minuten. Och det är så skönt. Alltså. Ja, men jag fattar inte att det är sant. Det är med det. Men det är klart, jag är tagen. Får man nog säga. Hur många ger dig plus efter det här? Vad vill du säga om den här säsongen själv? Ja, det är en otrolig säsong. Från början var det i augusti så var det väl snack om att håller vi oss kvar eller inte, det var snacket. Och sen har vi utvecklat steg för steg för steg, men det har varit många dalgångar här och med konkurshot och allting. Det är helt otroligt det vi har uppnått. Ja! Vi spyrsar inte er för stegen! Men där igen! Ja! Så här gick det i övriga matcher i kvalserien ikväll. Nyköping-Linköping 6-4 och Södertälje-Västerås 0-3. Björklöven alltså klart... är tillbaka i eliten. I höstas var Björklöven konkurshotat. Igår firade laget avancemanget till elitserien hemma i Umeå ishall. Jag fattar inte att det är sant. Det är med det. Men det är klart, jag är tagen. Får man nog säga. Petter Sandström själv fick en mardrömsstart. Timrås Peter Gerhardsson ballade in 0-1 bakom Sandström via Mattias Hedlund. Då var Timrå i elitserien. Men Björklöven svarade direkt genom Johan Ramstedt som lurade Bo Ahl i Timråmålet. Stor hjälte i Umeå idag är Johan Boman. Han gjorde 2-1 i början av tredje och säkrade därmed elitserieplatsen. Har du mått bättre någon gång? Ja, det var länge sedan i så fall. Ja, otroligt. Helt otroligt. Var det du som gjorde målet? Jag vet faktiskt inte. Lars Brell skjuter in pucken. Jag bräker mig där, så jag vet faktiskt inte. Den går in i alla fall. Jag vet inte om jag tar på. Jag har ingen aning. Men du tar gärna på dig det? Ja, en sån här har jag gärna. Övriga resultat. Nyköping-Linköping 6-4. Södertälje-Västerås. Det var förstås.